3, 2, 1, 5! Åh! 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 Hallå gottfolk, välkomna ska ni ha. Hallå gubbe. Tänker ni såhär, Muppet, vad har du gjort med din frisyr? Har du klippt dig? Ja, nej, det har jag inte gjort. Jag gjorde det för en månad sedan, men nu är det tillbaka igen. Jag ska klippa mig en annan dag, som vi ska göra en vlogg på. Mm. By the way. Idag dock, så blir det den här lilla rackaren vi ska öppna. Nu tror ju inte jag att detta är världens fetaste kort den här. Mm. För det känns inte så på det känns inte så på förpackningen. Det känns så här, det känns lite meh, för den är inte så här shiny om man säger så. Det är nej, inte nej, det är inte Rainbow Sharks på förpackningen liksom. Nej. Men folk har ju efterfrågat mer Pokémon kortsvideos. Det här är Chilling Rain. Säger mig absolut ingenting för att jag är inte ett Pokémon-fan. Fast det är du på ett sätt. Fast jag är, okej då, jag är inte kunnig inom Pokémon-universumet. Du är en sorts entusiast. Jag är Pokémon Go-fan. Det är du. Och som sist gång så får vi med lite olika saker. Lite energikort. Vad är det här för energikort? Det där är Flashstorm. Vi får med oss sleeves. Ja. Vi får med oss en kod på hela den här förpackningen. Ta den. Är det hela förpackningen? Jag tror det. Så jag bejtar med den i slutet av videon istället? Jag kan göra. Ja, men jag censurerar den och så klipper jag lite slutet av videon. Eller vet du vad? Jag klipper in den koden någonstans i videon. Jag har två markers här igen. Mm. Och sen har vi då 8 stycken booster packs ifrån Chilling Rain. Är det Sword and Shield eller? Jag tror det är Sword and Shield. Skulle du vilja effektivisera det eller? Jag vill effektivisera det, ja. Men inte till den graden som du tänker. Du tänker öppna alla kort och lägga en hög. Nej, öppna alla kort, lägg ut dem i höga så tar vi en hög i taget. Ska vi göra det? Ja. Det blir sjukt snabbt. Ja, tror jag. Wow. Inte för att videorna har varit korta eller långa så. Nej, men vi vet vad vi gör? Vi öppnar de här sleevesen för vi kommer vilja stoppa ner våra favoritkort i sleeves. Stoppa inte ner alla kort i sleeves. Ja, typ. Gott om folk om. Vill ni se mer Pokémon-kort-videos här på kanalen? Glöm inte att lämna en tumme upp och skriv en liten kommentar. Vad är det för Pokémon-kort-videos ni vill ha? Säg nu inte de här gamla original-korten som kostar 10 000 dollar för ett paket. För där är inte du och jag. Där går budgeten. Där försvinner budgeten. Ja. Då får någon rik jävel skicka alla sina kortlekar de har, men det tänker de inte göra något. Ska vi göra så? Ska vi effektivisera detta nu då? Ja. Men då måste vi göra så här. Vi lägger undan kodkortet till sist. Och så visar du precis som sist gång alla igen. Ja. Sen är det 1, 2, 3, 4 i botten. Visst är det så? Ja. Och så vänder du nu så det är ett energikort. Ja. Då är det så. Ja. Då är det energikort. Då gör vi så med alla 10, 8. Ja, men så bara flyttar de lite. Vill du ta en kortbild på alla? Ja, jag tänkte att jag ska ta en kortbild när de ligger ute. Okej. Det blir ju 8 små högar där. Jag tycker sånt där är mysigt. Jag hoppas inte att det kommer något kort som är värt mycket. Det var någon som sa att vi hade hittat ett kort som var värt 8 miljoner kronor i sekund. Var det en som sa det i kommentarerna? Ja. Lies. Jag tänkte så här, du är en lögnare. Och sen tänkte jag så här, what if? Vet du vad som är roligt dock? Nej. Man har lagt en köttbit där bredvid. Nej. Vet du vad vi måste göra dock? Vi måste testa världens dyraste kött igen. Och så säger vi att det är världens dyraste. Och så kommer folk säga att det är inte världens dyraste. För det finns 7000 olika graderingar på Wagyu Beef. 1, 2, 3, 4. Det kommer du ta med. Jo. Jag tycker det... Nej, ta upp alla nu då. Alla nu då. Det blir för en tumnagel också. Det här blir första gången vi gör detta. Ja, så här ja. På detta sättet. Effektiviserat. Hur man öppnar kort på ett effektivt sätt med Pulse Whip. Så. Pulse Whip? Ska vi starta en kanal till just? Nej. Inte? Jo, bara Roblox i sådana fall. Det var en sekund som du tänkte över det där. Faktiskt. Ja, du. 1, 2, 3, 4. Kan vi inte göra det? Kan vi vara så här riktigt överhypade? Mm. Hade det varit något? Så har vi saturation asmycket. Ja. Ja. Och så har vi på oss färgglada kläder. Banankostymer och grejer. Eller en andedräkt. Jag tror inte det. Spolt. Om du tar bort din armbåge lite. Jag vet inte, så kan du också göra. Energikort. Idiot. Ja. Är du klar nu? Ja. Jag kommer inte se vad det här är. Det är Kakuna. Kakuna? Ja. Jag ser ju för att jag lägger ner. Ja.
Karens conviction. Så säg vad det är. Ska jag säga vad det är när jag lägger ner dem? Ja, men säg första. Oh. Karens conviction. Oj. Echoing horn. Det här är min favorit. Farfetched. Ja. Nej, det är ju inte alls det. Farfetched är min favorit. Cast form. Larvesta. Det låter som en stad i Sverige. Mm-hmm. Larvesta. Mm. Det är han där L23 bor. Ja. Larvesta. Ska jag vara L22? Det är Alvestad. L23. Sobel. Ladybug. Nu händer det. Nu är det här... Är det här, ja, det är glänsar speciellt. Är det... Det kommer glänsa. Recurve-kort. Det glänsar. Path to the peak och... Ampharos. Mm. Den här fångade ju Softies. Kommer du ihåg det? Ja, just det. I Jönköping. Ja. Yeah. Gräs. Oh. Okej. Okay. Ja. Du får säga dem då. Ja. Lucky Energy. Chestplate. Lucky Energy. Det är chestplate som man har tarp på. Chestplate, vilket tråkigt kort. Fluffy! Wow, det var cool den. Va? Kolla! Det är ju Ampharos Degrading. Mannen, det kortet var coolt som fan. Det är IRL-bild. Klobopus. Vänta. Det är en IRL-bild. Mm, kul. Castform! Skittråkig Pokémon i Pokémon Go. Hatena. Ja då. Ralts. Det är nu kommer Reversal. Ja. BAM! Yamas! Det är Galarian Yamask. Ja, okej. Okay. Brutal Swing. Är du redo för det här nu? För nu kommer Shiny, Rainbow, whatever. Ja. BAM! Ja, det. Jag blir inte glad och inte ledsen. Men det var ju inget speciellt med den här. Nej. Det är Swiper. 3, 2, 1. BAM! Vad tror du att det är då? Lightning. Ja. Jag kollar på det nu. Du kan inte sitta och prata samtidigt. Mm. Du får zooma in helt enkelt, okej? Okay? Du... Fan, upp och ner. Ja, det var inte bra. Stene. Mm. Stene, kött och livs. Rugged element. Vad är det? En massa armor och sånt du får? Jag vet inte. Skärp dig. Ja. Crushing gloves. Snyggt. Mannen! Ska vi spara alla armors? För nu har vi helmet. Vi har gloves. Ja. Vi har chestplate. Ja. Vänta nu. Jag måste spara dem. Chestplate. Så. Fanns bara fötter och byxor. Bara i skit överallt. Swirlix. Den har jag fått några sekunder. Är du redo? Ja, jag är redo. Sneasel. Ja. Snower. Mm. Snower. Ja, jag har en shiny. Bam! Blitzel. Damn fin Pokémon. Det är en liten häst. Ja, hästkrake. 3, 2, 1. Bam! Ink A. Det var reversal-kortet. Okej, nu händer det. Det är nu det händer. Det är nu vi får en Rainbow Charizard. Du säger alltid det. Ja, men en gång i tiden. Någon gång måste vi få det. Du är 3, 2, 1. Smack! Wow, det är V-Max. Sandaconda V-Max är det säkert inte värt. Nej, det är inte V-Max. Det är en vanlig V. Ja, då är den värt ingenting. Jo, men slivar den då? Jag slivar den. För att den kan vara värt 8 miljoner. 3, 2, 1. Smack! Fire! Det var inte det. Det var water och det var upp och ner också. Ja. God damn it. Path to the peak. Det var den här vi fick i reversal förut. Prosit. Tack. Ledian. Jag höll in den för mycket. Welcome Lantern. Vi lägger den till trainer där borta. Du får massa items. Och massa skit. Det är inga Pokémon sådär. Nej, inga Pokémon sådär. Venipede. Mm. Bondsvett. Rädisa. Bondsvett. Bounsweet. Bondsvett. Bam! Lapras! My god, jag blev genuint glad där. Why though? Har du en Lapras sen innan? Nej, tror jag inte. Nej, då, så det här är min första Lapras. Sliva den då. Jag ska sliva en vanlig Pokémon. God. Ja, jag gör det. Så. Det här var dumt. Folk kommer skratta åt mig för att jag slivar ett vanligt Pokémon-kort nu. 3, 2, 1, smack. En blitzel till, den har vi redan fått idag. Mm. Aron har vi fått idag. Nu kommer den. Nu är det reversal-kortet. Reversal. Bam! Hatterene! Och nu kommer... Ja. Bam! Skit också. Ampharos. Förbannat. Järnspike. Nej. Jag tror att den här... Gräs! Den här kommer vara bra.
Nej, absolut inte. Den här kommer vara bäst. Jag tror att den kommer vara bäst. Den sista. 3, 2, 1, smack. Fog Crystal. Mm. Vi lägger den till trainers. Vänta. Peonia. Ja, hon är en trainer. Ja, nu är jag perfekt hoppas. Whirlipede. Mm. Diglett. Larvesta. Ink-Ay. Rockruff. Ghastly. Och nu kommer Reversal. Bam! Oh! Hårskit! Jag hade tagit den. Diglett. Mm. Bam! Så präktigt. Nej, jag skojar bara. Bam! Det var en slurpuff. Slurpuff. 3, 2, 1, smack, guld. Jag menar lightning. Ja, jo. Är du redo? Ja. Trainer item, bam! Welcoming lantern. Ja, igen. Oj, vem är det? Raboot. Rabootsu. She's giving the boot. Agatha, Agatha. Mm. Hon hamnar hos Trainer Boy. Kubufufubu. Mm. Hatena, den fick vi förut. Sobbel, den fick vi förut. Bonsvett fick vi förut. Och Furfro. Ja. Furfro. Mm-hmm. Furfro. Reversal då. Mm. Bam! Oh! Amen. Jag kan ligga med Expedition! Ja, okej då. Nu då. 3, 2, 1. Pum! Pum! Hey, what? Det vart ju någonting ju! Oj! Hollow! Urshifu. Hollow Truco. Urshifu. Urshifu. Den är tydligen evolven på Kubfu. Ja. Bara en sån sak. Det här slivar vi. Mm. Det är den här som kommer bli bäst. Gott folk. Glöm inte att kika in min webbshop. Merch. Ja, inga merch på mig. Kan du lägga upp en dansande whip där? Mm. Vill ni se lika glada ut som den här killen? Glöm inte att kika in merch-länken i beskrivningen. Mm. Hashtag reklam. Reklam, självreklam. Man, så här cool kan man vara. Ja, energi. Ja. Trainer item. Nej, den var en ledjan. Mm. Welcome and enter, den tredje idag. Klara, det är en ny tränare, den har vi inte fått. Nej. Aron. Mm. Tredje gången idag. Snorunt. Vendipid. Snower har vi fått idag. Ja. Och efter den här kommer Reversal. Mm. Slowpoke, den trötte rackaren. Ja, nu kommer 3, 2, 1, smack! Wow. Wow. Brawly. Brawly, en tränaritem. Och det är alltså det här kortet som är under här som du säger ska vara det bästa utav alla. Ja. Om det är det nu, då måste du lägga in vad den är värd. Mm. Okej. Okay? Mm. 3, 2, 1, smack! Nu är det skittråkigt. Mm-hmm. Det var ju inte värt någonting. Nej. Men du sa att den skulle vara värt någonting. Du ljög för mig. Sentimentalt värde. Ja, du är bara sentimental just nu. Sista nu, för det var den här jag trodde. Ja, den här trodde du. Ja. Water. Nej, råga motsatsen. Fire! Path to the peak, andra gången, tredje gången idag. Hattrem, tredje gången idag. Larion. Larvesta. Ink-Ay, det blir så dumt om man säger det på väldigt försvenskade ord. Mm. Larvesta. Rockruff. Mm. Åh. Den här var sött. Ja, var sött. I snön. Ghastly. Ghastly. Det är ju den här kortleken jag tror är värd mest idag. Ladybug. Och nu kommer Reversal. Mm. Bam! Fucking ungshandska. Fire resistant gloves. Varför har vi fått så mycket Reversal trainer kort då? Okej, är du redo då? Nu kommer en V-Max. Eller en någon sorts Charizard. Mm-hmm. Redo? 3, 2, 1. Bam! Åh! Det var en V-Max! Det var en Metagross. En Metagross VMAX. Den har 330 HP. Den här kommer outlive både dig och mig. Mm. Evolves från Metagross V. Evolves från Metagross V. Den här rackaren slivas. Vad tror du att den här är värd? $2? Jag skulle säga 3,40. $5. Inte 8 miljoner. My god. Men ändå! Är det här då, i och med att hela skiten är holografik, är det här full holo då? Antagligen. I have no idea. Ta ner skrivarna nu. Hejdå!
Ja, det var bra. Du hade tur där. Du hade rätt. Sista kortet var bäst. Sista kortet var bäst. Vi fick två stycken. Vi fick en V och en Sanaconda V och en Metagross V-Max fick vi. Mm. Det här är utdelningen på av 700 spänn så är detta utdelningen. Är de här två värt nu? Du har gått back har du gjort, tror jag. Ja, jag har gått back har gjort. Det kostar frakten för att skicka dem. Ja, men du, alltså, när alla de här sakerna, när de... Om 20 år så kanske de här sakerna är värt nere 700 spänn. Mm. Om jag håller dem i tipptopp skick. Mm. Det kommer förmodligen jag inte kommer. Jag tror att Theodor kommer få alla de här korten, han blir tillräckligt gammal. Mm. Bara lek med de här korten och sen kommer de se ut som skit. Man hade givet dem bitar i dem så det... Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, vill ni se mer sådana här saker. Det kommer komma en Pokémon-kortvideo till. För jag har 8 stycken boosterpacks i någon typ av... Jag kommer inte ihåg vilka sorter det var. Det var inte Chilling Rain i alla fall. Vivid Voltage tror jag det är. Mm. Blandat Vivid Voltage med någonting annat. Men gott folk, vill ni se mer efter det? Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och dela detta med släkt, vänner och Pokémon-fans där ute i världen. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Är det påske? Ja. Det gör vi. Ha det bra! Hej då! Måste dammsuga fläkten, bro. Shh! Lägg av! Vad är det här?